tiden och så ser jag en jämn sten. Hej! Hallå, skulle jag kunna ta några minuter av din tid? Nej, jag tänkte precis bada faktiskt. Det är perfekt. Vad fan gör du? Vad fan har du för hatt på dig? Hallå, vad håller du på med? Vad fan gör du? Nej, men den måste ligga här ett par tre timmar innan den kan användas. Va, varför la du in en sten i min frys? Nej, men det är så. Sätt den nu. Okej, det lät skönt. Så, hur länge ska jag sitta här då? Hur länge behöver vi vänta tills den är klar? Ja, men det är två och en halv timme, 2:27 kanske. Okej. Nu är det iskall. Eller tillräckligt i alla fall. Har du värmt upp och gjort ordning? Jajamän. Ska vi känna på att... Fan vad varmt det är. Det går inte att bada i. Jag brukar alltid bada i den här tänkta sig. Nej, fy fan. Nej, men se vad jag gör. Nu ska vi se. Fästa vi den här. Tjena. Perfekt. Det är ingen skillnad alltså. Skojar du eller? Jag känner ju, jag kunde inte stoppa i foten längre än ett par sekunder nyss. Är du säker på att du ska ha en sten då? Alltså, jag vill inte ha den här produkten till bär alltså. Ja, okej. Okay. Ja, jag går med dem. Kom aldrig mer tillbaks. Du, finn fan ett bättre jobb. Dra åt helvete. Hur fan ska jag sälja de här jävla skitstenarna egentligen? Känner du att vanliga isbitar brukar göra din dryck flaskig? Ja. Har du någonsin känt att din dryck inte blir tillräckligt kall av is? Ja. Då är IceCube of Norway något för dig. Men fan, det här är ju... Kanonbra stenar. Köp dem nu och får dem för endast 100 kronor. Så. En kritisk köp dem. 50 kronor. Jag tar gärna 3, tack. 10 kronor. 10 kronor.